Och Palmqvist gör inget misstag. Karlstad leder den här ödesmatchen. Man gör det efter knappt en minut. Målskytt på straff. I mötet med Karlstad borta. Och nu gör man mål igen. Malmström, tvåmålsskytt. Karlstad och Malmström med tremålsskytt. Nu hänger det i kvitteringen. Powerplay, fortsatt väg vinnande. Och rejäl glädje och tryck i den här näven. Vilken skill. Ström och rival hittar första krysset. Den är skiljande av målet, hittar ytterligare en ledning och det kommer just där. Felix Lammer. In framför Fritzell. Här dyker upp en chans för J. Från ingenstans. Och Jönköping tar ledningen igen. Här kommer det och då spänner det direkt för Petter Farelius. Täcker däremot täcker han inte undan med det avslutande Petter Farelius. Den kommer också. Och då har Farelius spelat för Malmgren. Centralt och finner mitten för Farelius i mål. Gästen är här och det är tydligt läge men vilken aktion där. Tillbaka den, hittar passningen och ett läckert mål. Oskar Fundelius. 1-2-5. Frankel som inte lyckas överlista Strandberg. Han tar en kastning igen. Där ute till höger så kommer att hämta bollen nu. Fint kombinerat och 4-1 kommer Växjö. Här är ett bra powerplay-mål. Gänginne som gjorde det målet och Sankell med riktigt fint avslut. Och det är en spelare som bygger upp det här då istället och en jättebra räddning. Och den där passningen är bra, då är det helt fritt och det är en ny bra räddning. Bollen ligger löst. Ja, vi får se hur det slutar. Det är inte mycket tid kvar i alla fall. Där kommer passningen och det går i mål. Och han gör mål igen och det är 5-5. Passning, det kommer inte, här kommer den! Och då sitter den! Och Linköping drar det längsta strået på övertid!